Det var en fin ult av mig, eller hur då? Ja, det var fin. Det var en fin flash av mig. Jag trodde inte du skulle få mer än två. Nej. Alltså, jag trodde inte ens jag skulle få en, det var en lite. Okej, okay, ni behöver inte komma till draken, det är lugnt. Så ja. Jag kan sätta här, eller? Stila den, kör! Stil! Jag träffar! Nej! What? Nej! What the fuck? Det var så jävla Smitevicious, jag orkar! Du är så dålig! Åh! Oh. Alltså, nej! Det där ska inte gå! Vad fan, tog jag?